Maria Törnqvist tränar nummer 6 Good Looking Pepper. Och det är första segern, men det har varit lite så här, suttit fast och varit lite bekymmer på vägen. Hur skönt var det här med första ettan? Jo, men det var ju bra, för att jag har ju sagt att den här hästen är bra. Och när det inte går som man vill, så är det klart att man blir liksom lite irriterad eller att man gruvar sig. Så att det var jätteskönt att han fick vinna idag. När började du känna i träning, eller kände du direkt när du såg hästen att det här är en rätt modell? Ja, som ettåring. Alltså, jag har ju hållit han jättehögt hela tiden. Men han har inga pengar på sig i 4 år, så att det är klart att det har varit lite strul på vägen. Vad har du jobbat med då under vägen, om man ser det rent träningsmässigt? Nej, men alltså, han har tränat på. Alltså, hans problem har varit att han har varit sjuk och fått vara borta mycket som 3-åring, och det är liksom aldrig bra. Man måste träna på för att få form på dem, och nu har vi kunnat göra det och så fått lopp i kroppen. Så att... Jag vet också att det är fler här i stallet som har ett nytt foder här från Spanien som heter Kelpis. Är det någonting som känns som att hästarna mått väldigt bra av också, kanske lite mer plus för den här hästen, Good Looking Pepper? Ja, men det tycker jag. Jag har fodrat med det i bra långt över ett år. Och jag gillar råvarorna i det, och det är en müsli form då. Så att det är väldigt bra för hästarnas mage och välbefinnande. Har du märkt några stora skillnader på vissa individer som kanske har haft lite magproblem och liknande? Ja, det har jag. Hästar som har haft mycket magsår, som man har fått medicinera mycket med Gastrogard och sådär emellanåt, tycker jag håller sig mycket finare på det här fodret faktiskt. Det känns ju som att den här hästen... har mycket under luften under vingarna. Känns det som att det kan till med vara en framtida V75 häst om det som man visar idag? Jag tror faktiskt det. Alltså, med barfota och bara lär sig att lugna ner sig lite emellanåt. Han var ganska vass i värmningen också, så jag tror att han kan gå ganska långt. Hur jobbar man på det då som tränare? Är det lite sådana här härliga långa gubbturer eller dressyrer för att få dem att coola ner lite? Eller? Nej, men hemma är han jättesnäll och fin att köra. Alltså, det är inga som helst problem. Utan det är när han kommer på trav som han taggar till då. Men och han var inte, jag tycker att han gillar inte årgäng, i alla fall inte värmningen. För han var ganska pigg, men till loppet var det bra. De har ju en väldigt bra slinga här borta som är stängd nu. Men där har du ju hur mycket som helst att köra på. Ja, det har varit en fördel att kunna kommit av lite och så. Ja, det är det. Det är de här som är lite vass, det är klarfördel. Man slipper hålla på och snurra på banan, tycker jag. I alla fall en stund. Ja, grattis till den här segern. Tack.